Välkomna till Backmans garage. Idag är det äntligen del 3 av 3. Nu ska vi göra klart den här målningen. Nu är det golvet kvar. Det vi ska göra idag är att vi ska bara börja med att tvätta av golvet med lite målartvätt. Och så ser vi om det dyker upp några oljefläckar. Gör det så går vi på dem med Hagmans oljeätare. Se om det fungerar. Och sen går vi på med saltsyra. Och sen ska det bara torka ett par dagar. Och sen lägger vi på färg. Men vi kör så länge. Vi gör ordning golvet här. Vi börjar tvätta. Häng med. Ett litet prov på den här oljeätaren. Det här är nog den värsta fläcken jag har, så att jag hoppas att det duger. Det luktar... alkalisk avfettning. Sådär. Ska det ligga i 20 minuter. Så får vi se hur det ser ut när vi har spolat av det här sen, se om det blir bättre. Ja, och här har vi då resultatet efteråt. Möjligt att det blev lite bättre. Jag skulle väl inte rekommendera den produkten faktiskt. Jag har tagit över hela golvet alltså. Men nu skiter vi det, nu kör vi på med syra. Andra dagen här, nu är det torkat och det är redo för färg. Vi har 25 grader här inne nu så att det är väldigt, väldigt varmt. Men det har torkat upp skitbra, det har inte varit några pölar någonstans. Så det vi har gjort här nu är att vi har bara kört av det med en tak- och väggslip. Med vanligt slippapper bara, den står här inne. En sån här enkel sak från Mek eller vad det är. Och det är ju inte riktigt rätt om man ska vara noga, utan man ska ju hyra en riktig betongslip, köra av det ordentligt och sen måla. Men jag känner att på den här kanalen så ska vi skruva bilar, vi ska inte renovera garage, utan vi måste komma igång nu känner jag. Så att jag vill avsluta det här projektet, jag vill slänga på lite färg och få det färdigt. Tanken är ändå att i framtiden så ska jag lägga sådana här klinkers, eller sådana här klicka ihop plattor i plast. Som typ verktygsborden och lite andra säljer med garage till exempel. Så det kommer förmodligen bli så och då spelar underlaget inte så himla stor roll faktiskt. Jag vill bara inte att det tränger in mer olja i betongen. Så att vi lägger på färgen nu och så kör vi. Här har vi en liten grej vi ska gå igenom först innan vi börjar måla golvet. Vi har en spricka här. Längs med hela golvet. Inte hela golvet men här borta i hörnet. Det är faktiskt den enda sprickan jag har i golvet så att... Det är ju skönt. Den här sprickan lägger vi igen med Hagmans golvspackel. Det är den produkten som rekommenderas för just sådana här problem när du har en spricka i betonggolvet som du ska måla. Och det är faktiskt av erfarenhet kan jag säga väldigt bra att lägga igen just sådana här sprickor. För färgen vill gärna rinna ner i det här och sen får det bli väldigt tydligt att det är en spricka där. Så att det rekommenderar jag gärna att lägga igen det. Så... Det här blandas ihop 50-50. En del
en del A-komponent, en del B-komponent, så ganska enkelt. Så vi köper det. Fixat. Så där. Då var det dags att måla. Nu är det så här. Här har vi Hagmans EPV. Och det är inte riktigt det vi har tänkt oss från början, utan det vi hade tänkt oss, det är ju den här. Som inte säger så mycket. En kaparol. Discobox. Men det har skett ett litet missöde. Och det är att jag räknade inte riktigt på att vi skulle ha två lager. Och det skiter sig med den här färgen. Det är för lite, helt enkelt. Så att jag var tvungen att springa till Hornbach och köpa en till som vi då lägger som grund. Så att jag börjar med den här från Hagmans. Vi kör på den. Och så ser vi hur långt vi kommer. Så kör vi den som en grundfärg ungefär. Och sen lägger vi på Caparols då. Som är lite bättre. Det är lite bättre färg, lite bättre kvalitet. Lite mindre glans. Och det är rätt helt enkelt. Men det är lite olika färg på den här också. Den här är gråblå. Och den här är grå. Så att... Men jag vet inte hur ni känner, men jag känner spontant så här att det är bättre att lägga ordentligt, alltså så att du får rätt. Det ska ju vara två lager, det står ju klart och tydligt på den här burken att det ska vara två lager. Och det här är det bästa jag kan göra, liksom jag kan lägga ett lager först med den här och sen 10 timmar, 24 timmar senare kan jag lägga ett till lager med den rätta då. Det blir lite dumt, ja, men jag känner ändå att det här är det bästa man kan göra av situationen. Blandningen här är jätteenkel. Vi blandar helt enkelt i härdaren, i basen, inget mätning och sen så slår vi bara i det i dunken och upp på väggen. Det är inga konstigheter den här gången. För nu ska vi bara köra det här rakt av liksom, det är inget... Jag ska inte blanda hälften hit och dit utan nu kör vi bara. Färgen ska räcka. Och det är också det. Det är väldigt luddigt det där med hur långt färgen ska räcka. Liksom. Det vet man inte. Det beror ju lite på hur mycket golvet suger och så vidare. Jag tror att det här golvet suger väldigt mycket. Det verkar i alla fall så för att det torkar väldigt fort. Och så vi kör första batchen här på 20% utspädning ungefär med vatten. Lägger på det flötigt. Sen tar vi nästa imorgon då och lägger på. Så tror jag det här blir bra ändå. Jag vill ha ett golv som håller den här gången. Jag har målat en gång med ett lager med epoxy och det gick inte bra. Så att nu vill jag köra två lager och jag behöver en extra burk för att fixa två lager. Men ska jag skaffa en till sån här burk, då snackar vi... 2-3 dagar minst i bara väntan på färgen och jag har inte den tiden. Jag är trött på det här. Jag vill få det här klart nu. Jag tror säkert att ni är utköttade om det här också. Nu är det 3 klipp och det är liksom galet. Så att vi sätter igång helt enkelt. Vi tar härdaren här. Ställer den åt sidan. Ta basen och sen gör vi så här att vi slår bara i härdaren i basen och vispar. Svårare än så är det inte. Nu har vi 90 minuter på oss att måla. Sen börjar det bli trögflytande. Glöm inte att blanda väldigt noga. 2 minuter minst. Thank you.
Ja, det där gick väl så där. Vi hade ganska bra färg i början. Eller vi hade ganska mycket färg till att börja med, men sen tog det slut väldigt fort. Och det sista här var det så att jag verkligen fick klämma ur rollen för att få ut det sista. Lite tråkigt, men jag är jävligt glad över att jag köpte en burk till, så att imorgon eftermiddag efter jobbet då så kommer jag hem och målar ett sista lager här inne. 5 dagar har gått. Färgen är härdad. Och det blev riktigt bra. Jag är väldigt nöjd. Ja, det är kalasbra. Det har varit ett långt projekt det här. Mycket längre än vad jag hade tänkt mig från början. Men jag tycker ändå att det har varit värt det. Det ska bli skönt att påbörja kanalen och alla nya projekt med ett fräscht garage. Men så här blev det i alla fall. Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera. Jag tror det är här eller här nere någonstans. Finns det en liten box. Prenumerera. Tryck på den. Så blir jag jätteglad. Så syns vi i en kommande klipp här framigenom. Förhoppningsvis med lite mer bilrelaterat innehåll. Ni får det så bra så länge. Ha det gött. Hej.